Jag har fått tag på ett nästan 40-årigt fartygsdokument som har legat helt bortglömt. Det hittades av en slump ombord på Silja Serenade och så vitt jag vet har ingen annan journalist fått se det. Och det förändrar bilden av fartyget rejält. Här på Seafun TV får du följa med när jag upptäcker kryssningsfartyg och färjor världen över. Och i den här videon ska vi hålla oss på Östersjön och uppmärksamma att Silja Serenade firar 35 år och göra såväl en tillbakablick som prata om fartygets framtid. Men först, något otroligt spännande hände när jag började jobba med den här videon. Jag ramlade över ett fartygsdokument från 1989. En konceptbeskrivning från innan fartyget ens hade börjat byggas. Det hade legat bortglömt och hittades ombord av en ren tillfällighet. Och jag har fått full tillgång till allt som står i det. Det här är en konceptbeskrivning från 1989, alltså det är ett år innan fartyget är i bruk. Här står inte ens fartygets namn, det är bara New Building 1301. Jag tycker den här är helt fantastisk, för det är också en tidsbild av hur annorlunda egentligen världen har sett ut på den tiden. Dokumentationen avslöjar både intressanta och roliga detaljer från hur man tänkte när fartyget planerades. Och inte minst avslöjar det hur man tänkte om restauranger, nöjen och vilka som egentligen var tänkta att resa med fartyget. Det kanske inte blev precis som man tänkte sig från början, även om det blev bra. Allt det här ska vi berätta om i den här videon som sagt, och vi ska börja med en tillbakablick och titt på hur fartyget ser ut idag. Först och främst, hur tänkte man och vad gjorde Silja Serenade unik då och även idag? Förstås är det den 144,5 meter långa promenaden i mitten av fartyget. Det här var något banbrytande då fartyget kom och något som starkt ifrågasattes redan på idéstadiet. Den här stora promenaden, det stora tomma utrymme. Och jag har hört anekdoter, det skrattades överallt att det är världens dyraste utrymme. Hur kan man spilla utrymmen, bara luft? Ja. Och det är ju ändå också det som 35 år senare är den här själen på det här fartyget. Ändå också varje dag när man står där och tar emot passagerare, så det som inte har varit här tidigare stiger ombord och det första de tittar så här, wow. Precis. Att det är stora det här utrymmet. Och jag menar att Serenade och Symphony skulle inte vara så här fräscha efter 35 år om inte de skulle ha det här stora tomma utrymmet. Promenaden löper från showloungen Starlight ända fram till puben Seaview. Hela vägen kantas den av olika restauranger, en bar, café och flera butiker. Ovanför finns hytter som har fönster ut mot promenaden och allra högst upp ett tak av glas. Man kan faktiskt åka upp till däck 12 och titta ner över promenaden uppifrån längs vad som kallas Moonlight Promenade. Silja Serenade var först med att ha ett sånt här utrymme mitt i fartyget och det var härifrån som det amerikanska rederiet Royal Caribbean Cruise Line inspirerades till att skapa promenader även på sina fartyg. När Serenade planerades så ville man alltid helt något nytt, så då hade någon kommit på sig att vi ska ha ett stort tomt utrymme, och jag menar att vi ska ha en levande öppen gata var det är restauranger och butiker, och de flesta tänkte säkert att någon är galen, men det blev så till sist och det är liksom en guldgruva här ännu också. Och det är fantastiskt, vilket nytänkande eftersom det inte fanns, och som du säger, att motivera det här då, ja men det ska vara bara massa luft när man kan ha haft fler hytter eller barer eller restauranger som tänkte man kanske då genererade mer pengar, men det finns ju så mycket som händer där. Och sen från mitt perspektiv så är det bara att tänka hur vi får mest pengar in och hur får vi så mycket passagerare och alla är glada, så det är tekniskt sett ett annorlunda. Det var hemskt utmanande att få det så reglerat vad man får bygga, hur man får bygga fartyg och så vidare. Så det liksom behövdes helt nytt tänk att man skulle kunna planera ett sådant fartyg. Hur var då fartyget tänkt att användas och av vilka? Och hur många tänkte man sig skulle resa med fartyget? Ja, många. Närmare bestämt 985 000 bara det första året. Av dessa skulle 55% komma från Finland, 37% från Sverige och 8% från övriga världen.
Och det är riktigt roligt att läsa om hur man såg på de här olika kundgrupperna. Observation Lounge till exempel var till för lugnare nöjen. Här skulle en trio spela och man antog att det var par som redan funnit varandra som skulle vistas här. Senare på kvällen planerade man för små tilltugg och på morgonen skulle en specialfrukost serveras här. Inredningen skulle gå i grått, rosa, vitt och svart. À la carte-restaurangen Maxim skulle möta med vita bordsdukar och lugn bakgrundsmusik. Kundgruppen skulle vara spendersam och stilen andas 30-talets stadshotell. Vita bordsdukar skulle även bufférestaurangen ha, plus vara elegant och italiensk inspirerad, alltså ganska annorlunda mot idag. I gourmetrestaurangen la man ribban högt. Det skulle vara innovativt med unika viner från egen vinkällare. En elegant och stillsam miljö där personalen skulle vara mat- och vinexperter och umgås med gästerna på ett värdigt och artigt sätt som det står. Någonting som jag tänker att man då önskar oavsett restaurang. Kundens individuella önskemål skulle också accepteras och prissättas rättvist. Ja, allt detta tycker jag stämmer ganska bra in på dagens motsvarighet Bon Vivant. Eller vad säger ni? Men roligast är ändå beskrivningen av temarestaurangen Wall Street som låg ungefär där Fastlane ligger idag. Och kundsegment har varit börshajar och kalorijägare. Och i miljön har man velat ha börsrekvisita, kulisser och dagens börsnoteringar på display. Kanske lite annat än vad vi vill ha idag. Vi vill kanske koppla av från den här världen och åka på semester, att vi inte behöver tänka på börskurser eller något annat. Men på den tiden så hade det varit något man hade tänkt att det vill man ha framme. Men man det här kunde är så sagt, till och med se det när man var ombord liksom. man ska ha tillgång och det finns planer på att det skulle finnas en telex-tidningar eller vad det hette på den tiden som skickades hit. Blev det så också? Fanns det en restaurang som hette Wall Street? Det fanns en restaurang som hette Wall Street och den var aktiv, om jag nu har grävt i arkiven i några år. Men jag vet inte att snurrade jag aktuella börskurser där någonsin eller inte. Men det var i alla fall planen. Även om flera restauranger ändrat tema genom åren så finns det en som förblivit densamma. Happy Lobster. I konceptbeskrivningen står det att gästerna skulle vara nyfikna, aktiva och spendersamma. Borden skulle ha pappersdukar och stämningen skulle vara okonventionell och fransk. Och nog låter beskrivningen okonventionell. Alla i personalen skulle vara klädda i kockkläder och istället för en tryckt meny skulle man se priserna för råvarorna på en griffeltavla. Samma personal som lagade maten skulle också servera den och även diskutera tillredningen. Ja, i mina öron låter det som en rörig cirkus. Men det säger också något om hur modigt hela projektet var. Om du hör till de som faktiskt upplevde det här då det begav sig, berätta gärna om dina minnen i kommentarerna. När det gäller nöjesbiten, då var det ganska annorlunda då Silja Serenade kom. I fartygets showlounge skulle till exempel 74 gäster kunna äta en elegant supé. Och gästerna här tänkte man sig som spelsugna hålligångare som också skulle vara nöjda, danslystna och törstiga. Och åt man inte middag, då skulle man kunna inhandla nattmat från en kärra som drogs runt. Låter rätt kul, eller hur? I övrigt stämmer beskrivningen rätt bra på vad man kan uppleva idag. Internationellt med show och dans och kasino i Las Vegas-stil. Vad vi slipper är att betala inträde på helgerna, vilket var planen enligt konceptbeskrivningen i alla fall. Sen har vi haft Observation Lounge, som jag antar att är det som hette efter, när det blev färdigt hette det Stardust, det är där uppe vad vi har diskat för tiden. Och kundsegment, sådana som är intresserade av utsikten och par som redan funnit varandra. Åh, vad fint! För sen finns här också andra ställen att det finns människor, ställen för individer som vill träffa andra. Ja. Man har tänkt på alla på den tiden. Men från dagens perspektiv så är det ganska konservativt. Men jag tycker att det här är en guldgruva för att också se lite hur
hur världen såg ut på den tiden. Puben låg inte i akten som den gör idag utan midskepps. Hit tänkte man att ensamma resenärer skulle röra sig och det var personalens uppgift att uppmärksamma dem. Vackra ölkranar och stort ölsortiment var också viktigt. Men det fanns gott om barer i planeringen. Wake bar med utsikt, library bar med tidningar och böcker och sen ett café med elegant vitrinskåp som skulle ha vackra bakverk från ett eget bageri ombord. Ambitionen var tydlig, olika utrymmen för olika typer av resenärer. Och ett fartyg med destination Finland måste självfallet också ha en bastuavdelning. Silja Serenades Health Center låg i akten på däck 12 där man hittar bad och bastu även idag. Stämningen skulle vara gemytlig och rolig med flera mindre pooler, ång- och torrbastu, frisör, barberare, motionsutrustning och möjlighet till massage. Och alla skulle få fri bastu mellan klockan 07 till 09. För den som ville shoppa fanns då som nu flera butiker att välja på. En expressvariant med färdigpaketerade gåvor för den stressade businessresenären. En särskild butik kallad Cartier för plastkortsresenärerna och med exklusiva märkesvaror i vitrinskåp som det står. I planen fanns också en textilbutik med sport- och fritidskläder liksom en futuristisk elektronikbutik och Buyers Paradise, vilket beskrivs som ett minivaruhus. Bland butiksbeskrivningarna hittar vi också roliga detaljer som den här. Leksaksaffär, och då har man beskrivit vem är kundsegmentet. Det är vuxna och inom parentes pappor som köper gåvor åt barn. Så det har varit pappans uppgift att köpa gåvorna åt barn. Ja. Så har man tänkt på det tidigare. Ja, det är rätt festligt hur man såg på gästerna för 35 år sedan och även hur fartyget skulle användas. En sida i dokumentmappen är vikt åt tidsmässiga förutsättningar och här skrattade jag mest åt att aktiviteten vila bara fick 3 timmar mellan klockan 04 till 07. Kanske är det så många kryssar även idag, men inte går man då av utvilad i alla fall. Slutligen ska vi prata om framtiden för Silja Serenade. Många fartyg skrotas ju efter cirka 30 år. Så vad händer då med ett fartyg som redan passerat 35? Vi var på varv i Gdansk i år, i januari, för nästan en månad. Och hela fartygets automationssystem som har att göra med, de som är tekniskt kunniga kommer säkert säga att jag säger helt fel sätt, men hela det här systemet som kopplar ihop navigering till motorerna och så vidare liksom förnyades, alltså det automationssystemet. Likaså liksom brandtavlan, telefonsystemet. Så här stora investeringar skulle inte göras om inte planen skulle vara att det skulle vara ett antal år framför oss. Jag är ganska säker på att vi i alla fall 10 år kommer det nog att trafikera här vidare mellan Helsingfors och Stockholm med Serenade. Och med det vill vi säga att vi hoppas att det blir så, för det är verkligen ett populärt fartyg som fyller en viktig roll på Östersjön. Tack för att du har tittat, och om du tyckte om den här videon så glöm inte att gilla den och prenumerera på kanalen. Vi ses i nästa video. Hej då!